Ej, jeg gider altså virkelig det her. Det er bare vores gamle ven. Altså sådan, hvor slem kan hun have? Psykiatrisk afdeling. Altså, jeg tror, det er rimelig slemt. Plus, min mor siger også, at hun gerne vil bo i skoven og sådan være helt alene. Altså, jeg tror gerne, hun gerne vil være en revitter. En hvad? En revitter, hvor man forlader samfundet og bor i natur, som har magiske kræfter. Ej, det tror jeg ikke. Det... Hvad, skal vi bare gå ind? Ja, lad os. Fint att ni är här. Jag är jättebekymrad för vän. Hon tycker inte om människor längre. Och hon vill bara vara ensam. Och det känns som att hon har fått en osund fascination för naturen. Oberäknelig. Men jag tänker att det kan vara väldigt bra för henne att få träffa er, lite gamla vänner. Så hon kan förstå att träffa människor och... Vad är social gemenskap? Inte är något dåligt längre. För jag får inte ihop det här riktigt med hennes beteende. Hon är i andra rummet nu. Och ni behöver inte vara rädda. Eftersom att ni är hennes gamla vänner. Men det finns en larmknapp under bordet. Om det skulle vara någonting. Det är ett hyggligt sätt att få det här. Er du glad for at være tilbage i Sverige? Er du ikke træt at være her? Glæder du at komme tilbage til alting? Hvad findes der, vi har kommet tilbage til? Hvad findes det egentlig, som er bra med samhället? Vi forstør miljøen, det er fattigdom, det er krig overalt i verden. Det findes inget at gille med det. Din terapeut sagde, at du havde fået det bra. Han kommer att säga några mer lögner till henne. Vad var det? Det vet jag inte. Du kan bara gå ut och kika. Jag tar inte. Ska vi göra det? Det gör vi. Så länge gick snö. Det var konstigt att ni bestämde er för att komma idag. Vad menar du? Det här är när jag bestämde att jag skulle vara fri. Hej, vi hör den lyder. Jeg ved ikke, at du lader stå. Lad skure. Ja. Ja. Og dem? Hvad er det? Ej. Vi skal ringe til politiet. Skøn dig lidt. Har du signal? Vi skal ringe til politiet. Skøn dig. Lad mig lige gøre det. Okay. Kom af. Vi skal ringe til politiet nu. Vi er ude til Brimitter. Tak.